Den här träningskalendern är superbra motivation nu i såna här tider och även annars när det är tävlingssäsong. Man kan utvärdera alla hästens egenskaper, rörelser och hur den är för stunden och vad man vill träna vidare på, så man får väldigt bra koll på alla detaljer. Utöver det så kan man också ha koll på och utvärdera sina egna alla moment i ridningen och ge sig själv betyg och utvärdera efter 3 månader. Och så kan man fortsätta så. Man kan också göra en halvårsplanering. Nu blev det lite stopp i tävlingarna så att jag har pausat min tävlingsplanering. Men man kan även planera sina träningar och så vidare. Man kan också utvärdera sitt utgångsläge och träna därifrån så man vet att man startar. Efter man har gjort en halvårsplanering så kan man göra en planering veckovis och utvärdera varje pass.